Men idag så känns det väldigt roligt att få prata om det här. För det är en speciell tid nu. Det händer väldigt mycket. Det florerar massor med olika åsikter om vad som händer nu under den så kallade coronakrisen. Och jag lyssnar åt alla möjliga håll och jag hör både det ena och det andra. Det finns alla versioner av vad som det är som pågår nu. Mm. Och jag tycker det skulle vara så skönt att få höra, hur ser du på det här? Vad händer? Vad tycker du från ditt håll så att säga? Vad är det som händer? Hur upplever du det här? Jag ska börja med att säga så här, att allt som jag egentligen uttrycker både här och nu i det här programmet och även i mina texter och allting är på något sätt ett sätt att bara bekräfta saker och ting för mig själv. Det är egentligen inte att säga till någon att så här är det. Utan om någonting tilltalar någon annan så, och känns rätt, så är det fantastiskt. Men det är inte så att jag sitter här och tror att jag har alla svaren på vad som är rätt, utan jag bara berättar och delar med mig av vad jag upplever. Och det jag upplever att vi genomgår precis just nu, eller vad, och då kan jag egentligen prata om vad jag genomgår, för att på ett sätt så upplever jag ju då att hela världen egentligen bara är en spegelbild på olika sätt av mig själv. Och det jag upplever just nu, eller det som jag upplever att vi som värld, eller min värld, går igenom just nu, det är att vi verkligen får konfronteras väldigt mycket med de här rollerna som vi har spelat under väldigt lång tid. Det som jag kallar för offer och förövare. Och räddare. Och domare. Det finns säkert de som har fördjupat sig inom psykologin som har talat om de här begreppen tidigare. Men jag tycker att det är så otroligt uppenbart. Och jag kan börja berätta lite grann vad jag själv har gått igenom under åren. Och jag känner verkligen att det här blir så extremt tydligt i den här situationen just nu. För att, jag kan väl säga, vissa människor pratar om det här med uppvaknandet. Att nu vaknar jag upp. Och jag känner att jag upplevde den här känslan av att helt plötsligt vakna upp och uppleva mig som ett offer. Ett offer för ett fruktansvärt system som begick våld på mig och som hade tvingat mig att leva på ett visst sätt och så vidare. Jag var väldigt arg och jag engagerade mig väldigt mycket i skolfrågan för att jag kände att där var vi väldigt utsatta för det här systemets kontroll. Och under en period så tillhörde jag också det som kallas för de här konspirationsteoretikerna. Och jag behövde väl känna den här ilskan också på något sätt. Och kliva ur den här känslan av att vara ett offer. Och på något sätt ta tillbaka min kraft i det här. Men det är fortfarande vi behöver se att när vi betraktar oss själva som ett offer för ett system eller för någonting annat, så är det, separerar vi fortfarande oss själva ifrån oss själva. För att vi skapar fortfarande en känsla av vi och dem, det vill säga jag är offret eller du är förövaren. Så många av de här konspirationsteorierna, så som jag ser det, fortsätter att bibehålla den här vi och dem känslan och den här separationen och den här känslan av ont och gott också. Mm. Och sen gick jag in i den här processen av att vara räddaren. Nu ska jag rädda världen ifrån det här hemska, för de här hemska förövarna. Och jag tycker personligen att jag hade väldigt mycket och har väldigt många fina svar så här om hur vi skulle kunna skapa en bättre och mer kärleksfull värld och allt det här. Men fortfarande när jag ser att det är någonting där ute som behöver räddas eller åtgärdas. Att jag måste hjälpa de här stackars människorna här utanför som inte förstår bättre. Och som är så lurad av den här hemska förövaren, den här ondskafulla. När jag betraktar andra människor som ett offer och att jag ska vara räddaren, då har jag fortfarande separerat mig själv ifrån mig själv. Och när jag går in i den här domaren som dömer att det här är ont och det här är gott, så lever jag fortfarande i den här separationen. För mig så har hela det här, så ställs det verkligen på sin spets just nu, att allt är verkligen jag. Att allt handlar om att se att allt, precis allt där utanför, är en spegling av mig. Och jag förstår att det kan vara utmanande och svårt, för det är det till och med ibland för mig också. Jag har varit jättesjuk här i några dagar. Jag har känt mig så väldigt frossig och febrig och tänkt att nej, men det här är verkligen inte jag. Nu har jag fått det här. Nu har jag blivit attackerad här av någon hemsk virus eller någon hemsk
basil, men att faktiskt se att allting på något sätt har ett budskap och vill säga någonting till mig. Jag har känt mig väldigt försvagad några dagar och känt mig väldigt mycket som ett offer, måste jag säga, för någonting. Det här om dagen så vet jag att jag la mig ner på sängen och så bara skrek jag i kudden. Jag var helt... Jag orkar inte må så här längre. Jag vill ha tillbaka min kraft. Jag vill ha tillbaka min energi. Nu jag tänker... Och i det här skriket så bara kom väldigt upp en gråt. Tårarna bara flödade. Och jag bara grät och grät och grät och grät. Och jag bara kände en sån stor... En massa känsla av skuld som kom upp. En massa känsla av otillräcklighet. Och det... Och någonstans så jag låg där och grät. Många av de här skuldkänslorna jag kände var bland annat förknippade med mitt moderskap. Att inte känna mig tillräcklig i mitt moderskap. Men också handlar det om att jag faktiskt inte har respekterat mig själv. Att jag inte har sett mig själv. Att jag inte har satt tydliga gränser för mig själv. Att jag har kört slut på mig själv och att jag har kört över mig själv. Och herregud så vackert skapat det här livet är. När det då för mig in i det här tillståndet av att inte kunna ge någonting till andra överhuvudtaget. Så att jag verkligen kan få möta alla de här känslorna av otillräcklighet i mig och faktiskt läka dem en gång för alla. Jag låg där och bara grät och grät och grät i 2 timmars tid. Så jag började känna att de här symptomen i min kropp faktiskt lättade. Och jag tror verkligen att det är så. Det är för mig så är det så att mycket av det här som pågår i det yttre just nu är en spegling av någonting i mitt inre. Att vi ser det som händer på moderjord, det vi kallar för moderjord, så behöver vi också se, har vi hedrat vår moder? Det här kanske är en signal på att vi inte har hedrat vår moder. Har vi hedrat oss själva?